annars ett oss. Vad gör ni? Vi är här för att sätta dit dig. Erkänn att du är en skitgammal varl som vill sabotera julen och har mördat ett lik. Oroande. Ja, vi har spanat på dig. Jag har märkt det. Vi har sett dig smyga runt och sabotera. Du vill förstöra julen för oss. Vi har sett dina bilder. Och att du sticker lik i stationshuset. Eller att du snor pynt i stora sopsäckar. Så ni tror att jag är en varulv som har styckat ett lik och snor pynt? Exakt! Om jag säger att jag kan visa er någonting som förklarar allt, kan ni tänka er att titta på det då? Vadå? Något som förklarar allt. Attack! Jag undrade just när ni skulle komma. Ni är väl två, va? Ja, men han var tvungen att dra. Du är välkommen i alla fall. Jag höll precis på att visa mästertjuvarna här min varulvsgömma. Vad säger ni? Ska ni följa med? Det är inte farligt. Och jag är ganska gammal. Skitgammal! Skitgammal, så ska det vara. Ni kan ju alltid springa ifrån mig om det är så. Den där sleven, den vill man ju inte. Den vill man ju inte utmana. Om vi inte överlever, hälsa då mamma och pappa att jag vill ha en bantabauta stor gravsten. Sluta. Det ska stå Vilja, Nora, Susanna, Storm på. Levande begravd. Vilja. I guld. Var det de här ni tänkte på? Ja. Varsågod, titta. Det ser ut som sockervatt. Snö. Konstsnö. Vad använder du det till? Och alla verktyg. Vi har sett det med en såg och med en yxa och med en... Wow. Kom. Jag har alltså inte förstört någon jultävling om nätterna. Jag har byggt på den här. En tågpanne. Det är en modell av järnkroken. Jag arbetade som stins innan de la ner järnvägen. Kolla! Där är Folkets hus. Där är stationshuset. Där är en sten och där är en buske. Där är en likstolpe. Där är ett träd och där är en snögubbe. Jo, någonsin tyst. Sällan. Men var är våra hus? Vänta. Sparade det bästa till sist. Det är precis likt. Ja, men det var därför jag fotograferade ert hus. För jag ville få med alla detaljer. Det här måste ju ha tagit 100 år att göra. Pappa, jag började med det här på min 5-årsdag. Så typ 100 år? Typ 100 år. Vi bodde här i stationshuset. Bodde ni här?
Mamma och pappa och morfar, de arbetade vid järnvägen. Och varje jul, varje år så brukade vi pynta stationshuset på ett fantastiskt sätt. Titta. Wow. Tyckte jag och min lilla syster också. Vi kunde stå i timmar och titta på alla ljus. Har du en lilla syster? Jag hade. Julen brukade vara magisk här i järnkroken. Vadå brukade? Wow! Vad är det här för något? Jag ska visa. Jag hade önskat mig sånt här tåg i flera år. En julaftonsmorgon så låg det här inslaget vid min säng när jag vaknade på morgonen. Det låg inslaget i rött silkespapper. Mamma och pappa, de måste ha lämnat det innan de åkte iväg till julmarknaden. Jag lekte med det i flera timmar. Men till slut så... Kolla i det. Till slut så stannade tåget mot ett par skor i hallen. Vadå för skor? Det var en polis som berättade att mamma och pappa inte fanns mer. De hade omkommit i en bilolycka. Och vad hände då? Allting vändes upp och ner. Vi fick bo med morfar. Men han var ju så gammal och skröplig. Så myndigheterna, de tyckte att det räckte om man tog hand om ett barn och mig. Vad hände med din lilla syster? De delade på oss. Hon blev placerad i fosterfamilj, långt bort från järnkroken. Jag minns att jag stod på perrongen och tittade på tåget som åkte iväg och jag kunde fortfarande känna värmen från hennes lilla hand i min. Den dagen så tog allt som jag någonsin älskat ifrån mig. Men vad är din lilla syster nu då? Jag vet inte. Vi har inte hört eller sett sedan den dagen. Men har du försökt? Ja, jag har försökt att skriva brev men de kommer inte fram och så tror jag inte hon vill träffa mig. Jag borde kunna ha gjort någonting men jag stod bara på perrongen. Jag gjorde ingenting. Så det är därför du hatar julen? Jag hatar inte julen. Jag tror bara att julen och jag inte riktigt kommer så bra överens. Förlåt för att vi gjorde inbrott hos dig. Ingen fara, men ni kunde ha frågat först. Har du sett dig själv i spegeln? Du ser faktiskt väldigt läskig ut. Sant. Men nu är det slut på äventyr för den här kvällen. Ja. Mamma och pappa kommer döda oss när vi kommer hem. Ja, Vilja, du kanske borde beställa den där gravstenen ändå. Ja, eller ännu värre. Vi får livstidsskärmförbud. Va? Kan man få det? Vi kan förklara. Ja. Det kom ett rymdskepp med monster som tänkte äta upp Eskil. Så här, jag var på väg att slänga soporna och så halkade jag. Jaha, ja. Halkolyckor är ju väldigt vanliga för riktigt gamla eller folk i alla åldrar faktiskt. Exakt, och så låg jag och ropade på hjälp och barnen var de enda som hörde mig. Wow, nu blir man ju riktigt stolt faktiskt. Vad är det som händer? Hej. Men ligger inte ni och sover? Alltså barnen här, de har gjort en riktig hjälteinsats. Ja. Vi räddade Eskils liv. För rymdmonsterna tänkte precis skjuta laser på Eskil. Inga rymdmonster, bara en riktigt, riktigt gammal man. Som ser väldigt ung ut för sin ålder. Som behövde en hjälpande hand. Men du känner dig okej nu då? Ja. Jag ska bara linka hemåt. Godnatt. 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 Alltså vilka underbara ungar vi har. Ja.
Och inte vad de planerade heller. Nej, nu går vi och lägger oss. Mm. Nej. Godnatt nu, mina små hjältar. Sleep tight, don't let the bed bugs bite. Godnatt, vi är så stolta över er. Men kom ihåg att nästa gång en tystlåt en man med 2 dagars stubb ber er om en tjänst, kom till oss först. Mm. Okej. Okay. Godnatt. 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 Ja, just det, det är din delfin. Vilja? Ja? Du kan inte sluta tänka på Eskil. Inte jag heller. Inte konstigt att han blev en varulv när hans föräldrar dog på julafton, liksom. För sista gången, han är inte en varulv. Vi får väl se. Men om inte Eskil är pyntsabotören, vem är då? Jag vet inte. Jag tror fortfarande att Eskil är en varulv. Du fattar nu att vi måste vinna julkampen ännu mer nu, va? Vadå då? Om vi inte vinner så kommer Lussan göra det och kommer att riva stationshuset, och det är allt Eskil har. Mm. Vi måste vinna för Eskils skull. Mm. Godnatt, Vilja. Godnatt.